Vi hoppas att vi ska få en trevlig stund tillsammans och det här initiativet att ha en medlemsträff som ska gå i fotbollens tecken, det kommer från vår chefstränare. Programmet ikväll, det kommer att bli cirka 30 minuter med vår chefstränare som presenterar sin fotbollsfilosofi, sina fotbollsidéer och försöker förklara den modellen som Bayern ska spela i år och framöver. Tror ni att samhällsutvecklingen har någon påverkan på fotboll? Alltså på vilket sätt man spelar fotboll? Ja, det har det ganska stort. Vi lever ju i en tidsanda i informationsåldern. Och den innehåller oerhört många goda saker. Men det är alltid två sidor på myntet. Det är ju att vi är skumma mycket mer på ytan idag. Det är mycket mindre fördjupning. Och det får ju en konsekvens bland de spelarna som kommer upp nu, att man har lika mycket kunskap om fotboll. Men det handlar mer om spelare, hur mycket de tjänar. Inte lika mycket om taktiken och varför spelmodellerna är som de är. Så därför behövs det lite extra hjälp idag med de här. Och därför använder vi ju roller så att spelarna tänker lite mer lika. Tror ni att man kan göra fotbollen så jädra styrd så att spelarna inte kan tänka själva? Nej, jag tror det är omöjligt. Fotboll är så enormt komplext. Det finns så många situationer som spelarna måste lösa ut på banan. Men genom att få ett mönster och skapa bilder på träningarna och mönster hur man kan lösa situationer, hur man kan samarbeta och varför man gör det, gör det lättare också. Jag blev jätteglad att de gör det här. Att de lägger den här tiden. Att de tar alltså det här arrangemanget. Bara att fixa liksom allt det här. Att vi ska kunna komma hit. Alltså, det är jätteroligt. Känns mycket positivt. Jag känner bara, vad jag gillar hans filosofi. Och det här är första gången jag hör en tränare på den här nivån prata om det här med att hjärnan inte uppfattar inte. Och det har jag ju fått lära mig för länge sedan. Känner bara, det är precis så det ska vara. Fokusera på det som du ska göra. Istället för fokus på det du inte ska göra. Jag känner bara, vad jag tror på honom. Med idrottare så är det självklart att man sysslar. Men med tanke på OS har ni säkert läst om de skidåkarna som har mentala tränare som tackar dem för sina framgångar. Det här är ju något långsiktigt man måste jobba med. Ofta kommer mentala coacher och mentala tränare in i slutet av säsongen för att man ska rädda kontraktet. Det ska vara en quick fix så att säga. Och så fungerar det inte. Utan det ska vara långsiktigt. Det här arbetet hoppas jag vi kan fortsätta med under tiden jag är här i alla fall. Det är ingen svaghet att använda en mental coach. Det är att se sin... Det är självklart att ha en fystränare för att man ska bli ännu snabbare och starkare. Men det är inte lika självklart att ha en mental coach. För du ska få rätt på dina tankar. För det uppstår stresssituationer som du behöver jobba med. Och det är ju... Det är ju mentala processer, det har vi allihopa. Ja. Och vi gör ju inte samma lika bra prestationer varje dag. Gör ni lika bra prestationer varje dag? Grattis! Ja, då lurar ni er själva, ska jag säga. Så det är därför det är viktigt att jobba med tanken. För du blir bra på det du tränar på. Har du dåliga tankar så blir du jävligt bra på det. Har du bra tankar så blir du bra på det. Och det handlar ju om att styra tankarna väldigt mycket. Mm. En annan av Mats kom till. Så har det blivit jobbet på träningsbanen. Folk har i anvendt sig av den manual som en annan har gjort till sig. Och det har blivit jobbet jävligt toft. Så jag tycker det ser jättebra. Mm. Som mittback då, har dina specifika uppgifter, vad tycker du om din manual? Jo, jag tycker det är intressant. Vi kommer högre upp på planen, vi kommer nära motståndarens mål och bollen snapper. Så der er lidt mere ansvar på os mittback. Vi skal kanskje spille lidt mere en mod en, men det tycker jeg er fint, og jeg tycker vi har mittbacken for det, så det ser jeg frem imod. Om man ska sätta mål så ska man kunna ett, styra över dem själv. Vem fan kan styra över en fotbollsmatch själv? Så det finns ingen mening att ha den typen av resultat nu. Fullständigt meningslöst.
Däremot processen, att skapa det spelet som ger det resultatet. Det är där man ska lägga fokuset. För då kommer du få mycket bättre resultat än om du har resultatmål. För det kan du styra åt helvete för lite, för då tappar du bort processen. Och det är där man ska lägga fokus. Så därför är det där vi lägger det. Det har mycket varit mycket enklare att göra det andra sättet. Och vi ska vinna cupen. Och så åker man ut och så är alla besvikna. Nej, det blir ingen quick fix detta.